Det är exakt vad jag känner och det är exakt vad den här banan heter, helt ärligt. Vi ska åka rakt ner på den här obanan, verkar det som. Så det kommer bli fett nice. Nu ska jag klara det med utan fails, för det här är så enkel bana. Det är egentligen bara gasa typ. Så det här borde gå bra. Borde vara inga problem alls, förhoppningsvis. Men än så länge har vi bara gasat. Och nu ska vi säkert upp för 50 meter, minst. Eller 500 meter. Glömde på nollor där. Nu är jag klar. Oh. Jag skulle inte fejla! Man får börja om hela dagen. Perfekt. Perfekto. The King. Nu ska jag fan bevisa hur kung jag är också. Jag ska klara den här banan utan att fejla. Inte en enda fail. Det hände aldrig. Som sagt, inte en enda fail. För vem kommer fejla? Den här banan verkar hur lätt. What the fuck? Jag slår i kanten varje gång. Sådär, sådär, nu. Ja, som sagt, jag slår i. Det här är bullshit. Idag går det inte att spela. Men nu går det, inte nej. Nej, exakt, det går inte att spela idag. Vad är detta? Nu är vi på G. Det andra var bara uppvärmning. Det här, från och med nu. Okej, det är fortfarande uppvärmning. Fortfarande uppvärmning. Så nu räknas det från och med nu. Jag kommer ju inte fejla för att jag är kung. Och det ska jag bevisa. Alldeles strax. Nu kommer jag ihåg varför jag slutar med den här serien. Det här är frustration på en helt ny nivå. Men nu är vi på G. Nu känner jag det. Och nu kommer säkert någonting så här skitjobbigt, jag lovar. Vi ska i alla fall åka på rören. Så länge vi rör på oss är det inget bra. Så är det bra. Så länge vi rör på oss. Alla mina roliga skämt också. Och vi klarar det. Freefall! Hur svårt kan det här vara? Det bara ramlar rakt ner. Det kan inte vara så svårt. Det borde jag lätt klara. Sådär. Vi ramlar rakt ner. Utan problem. Jag antar att vi ska hoppa så sakta men säkert ner till olika stationer. Och om vi sätter landningen så lyckas vi. Kom igen. Vi vart ett träd som de nyss hade planterat tydligen. Ska man flyga längre eller vad är grejen? Nu då. Hur ska man sätta den här? Ja, man måste flyga ända till mål. Men då är det omöjligt. Då är den här banan omöjlig. Så. Sen om vi, vänta, vi backar hela vägen bak och sen tar världens fart, då borde vi kunna flyga till mål, tekniskt sett. Kom igen, kom igen. Till mål. Till fucking mål. Ah, det gick. Vi landade inuti mål med, men skitsamma, det räknas. Vi fick medaljen. Rocky Road, det här kan vara mitt sämsta beslut någonsin. Den här ligger på hard, den är omöjlig. Och med tanke på hur dåligt det har gått med de andra banorna, så kommer det ju fortsätta med den trenden, kan jag säga på en gång. Vi lägger oss i fosterställning. Ah, det här ligger dock på hard. Så den här kan jag förlora på. Jag är inte sämst om jag gör det. Och nu är det bara full fokus som gäller. Det är mitt tryhard ansikte, kom igen. Kom igen. Jag gör det här för Rocket League. För Rocket League och Trials Fusion League. Kom igen. Nu, det går ju faktiskt ganska dåligt. Fucking skit. Det är lugnt, vi har checkpoints här. Jävla sten. Kom igen, sten. Så, det är lugnt. Vi är på G. Så det är väldigt Rocky Road. Det måste jag ju verkligen säga att det är. Men än så länge går det bättre på den här än de andra banorna. Det är logiskt. Och varför sa jag någonting? Kom igen. Så ja. Inga problem, vi skapar en bro. Som inte funkar. Fucking skit. Om jag tänker positivt och håller perfekt inställning till livet. Och till spelet. Och till hivet. Okej, det gick. Det gick. Inte, nej. Ja. Det gör ingenting. Jag måste fokusera mer. Jag har ingen fokus nu. Det där. Jag har ingen fokus. Jag har tappat fokusen helt. Jag måste ha 100% fokus. Det är sånt där tryhard-spel. Man måste tryhard i det här spelet. Annars är det över. Så. Ja, okej. Bra. Bra. Jättebra. Okej. Time out. Fucking timeout. Jag måste fokusera nu. Jag måste vinkla krossen rätt. Perfekt vinkel uppåt. Ta det försiktigt vid stenen. Åka på bakhjulet, det är planerat. Åka ner här för att se vad som finns. Det var inte planerat. Okej. Sen gäller det att åka på den sådär. Låta den välta. Och
Sen ska man egentligen, ja, man kan sova också. Nu jäklar, kom igen. Men fucking skit. Det är lugnt. Varför gav vi ens, alltså det här är mitt eget fel. Jag visste att den här var svår. Och den heter Rocky Roads. Helt ärligt. Vad hade jag förväntat mig? Världens mysigaste banan? Nej, det hade jag inte gjort. Jag visste redan att det skulle bli svårt. Och ändå gav jag mig in på det här. Det är ett dumt beslut. Ett dumt beslut, jag får skylla mig själv. Inga problem dock. Alltså jag måste flyga upp på stenen. Sådär, perfekt. Vinkla rätt upp så. Inga problem. Lite problem. Kom igen. Det här är inte okej. Är inte okej. Sådär, nu jäklar. Så, stockjävel vält. Vad fan är det där? Hur kan vi fastna så där? Det är inte så nära okej. Okay. Det är inte så nära okej. Okay. Inte på något sätt alls. Det är bara ren bullshit. Så nu kör vi. Nu har vi det. Nu hade vi det. Vi hade det. Kom igen. Kom igen. Så där. Nu är jag klar. Nej, okej. Okay. Okej. Okay. Kul. Det här är exakt därför jag tog bort den här serien. Det är omöjligt, det är för svårt. Det är för mycket fuck. Och så landar den på vår röv också.